Oh my god, lugn och ro. Ja, vad skönt. Okej, se upp för de där banditerna nu med hagelbössor. Stå här med mig nu så ska vi scouta lite. Kom nog, det stod ju vid träden mot lava. Ja, så inga träd. Men sen så har jag inte mina glajer på mig heller. Vid träden mot lava. Lava är hit. Så är det träd där borta. Här är massvis med lava. Dåliga tid! Hej, där borta. Hej, hej. Hallå. Hej. Hej, välkommen. Där borta är det med träd. Vänta, va? Wow. Nej, jag vet inte. Jag tror det kan vara hit bort kanske. Ja, vi får ju vänta på alla. Ska vi inte jag ska bara scouta. Jag ska bara scouta. Alla andra som inte ska scouta kan samlas med mig. Nej, det blir kistor. Shit. Vi är stärkt i stan, era jävla. Jag har jättelätt att tappa bort folk. Vad är det här för kan jag få allas uppmärksamhet? Oh, har du aldrig läsa här? Boken igen? Det är inget farligt. Ställ dig på en högre höjd. Högre, jag har ingen högre höjd. Nej, en hög höjd. Har du något visst vädersträckt vi gillar extra mycket? Det stod vid träden mot lava. Ta ett trosprång mellan stenar och berg, stod det. Men då är det någon som vet om det finns några träd i närheten? Om jag tar kiken ser jag ett träd där och det gör över lava. Men jag vet inte om det är där de menar. Finns det här lava? Eller så tar vi oss långt uppe i horisonten. Oh, det kommer en nice snubbe. Det är en nice snubbe. Akta er från lavan. Lycka till. Han är på mig. Ha ta han. Oh, we gang up on him, sa jag. Gary. Är vi någonstans och vad är det mark och vad är det för färger? Han sa någon Marcus. Marret. Jag har inte hört det namnet på länge. Det här kan vi ta någon annan då, det är svårt att förklara. Ja. Alltså det är inte brödmannen. Ja. Jag tror bara det är en feberdröm om man ska vara ärlig. Ja. Mellan stenar och berg. Jag kan inte se träd där, vart ser du ett träd? Jo, ha. På andra sidan. Växer. Kollare, vi måste skaffa en kollare. Men vadå, hur ska vi? Om man kollar riktigt, riktigt noga. Nej, jag kan inte se. Jag tror dina sådana här glasögon försämrar din syn i den här världen. Åh, okej. Jag har sett sånt här innan. Jag gav ju bort mina andra glasögon. Oh, jag ser någon där borta! Kom! Det är två pers. Det är två stycken där borta. Åh, jävlar, det är ju... Jag ser dem, precis. Det ser ut som kant och en av dem är sånt grönt. Va? Nej. Titta! Vem är det? Har de inte kommit längre så här? Va? Åh, se upp! Jävla aktarna! Var det dum? Oh, yeah. Oh, okej, okay, ta det lugnt här nu. Det kan bli farligt här. Där är de! Titta på dem! Hallå? Nej, de hoppade ner! Va? Vart fan är vi? Vart är vi? Vad händer? Va? Vart är vi någonstans? Kanto! Vad är det här? Hallå, uppe! Hallå? Hallå? Gör ni lava? Vad fan hoppade ner? Ja! Vad gör ni? Var är de? Ja, vad är de? Det är nere, det är lite fickar! Va? Hjälp! Vänta! Jag droppar honom! Nej! Hallå! Hoppa rakt ner i lava! Hallå, hur ska vi nu komma upp? Ska man ner där? Jag vet inte, jag ville bara rädda er. Det här har jag inte ställt upp på. Jag flyttar in. Men vänta, det här låter ju som det här i boken. Just stäng ska först. Oj. Oh my god. Han har fan. Vad hände? Hur fan ska vi komma upp härifrån nu då? Vad hette? Är ni sköna eller? Vi är alla här. Väg här borta. Nej, jag saknar båda mina bröder. Hoppa ner. Vad är detta för grej? Ja men nu tar dem och här. Du är det klar någon där uppe? Oh my god. Hur Kanto, vad jag har saknat dig. Oj, jag hör Kanto. Åh, hej Kanto. Hur har Kanto junior och Casino gått? Jo då, det lever och så. Oj, din hatt gick sönder. Ja, schysst. Väldigt bra. Din hatt gick sönder när du lammade. Andra dimensionen. Ja, det är ju sjukt jäkla varmt här, alltså man vänjer sig inte riktigt. Har du med sig? Jag kan tänka mig. Jag menar, glömmer. Oh my god, förra. Kan vi alla lamma ner oss lite? Ja, nu lugnar man ner oss. Vi får inte åka ner. Vilken snygg hatt! Okej, nu är vi lamma. Tack, jäklar. Jäklar, är du som Brebro? Va? Vad är det?
Det tar inte det. Det är en bra. Ja, det tar inte det om det här, så det. Men det verkar ju vara någon form av väg här, eller? Ja, det jag vill säga är med att antagligen var detta vägen vi skulle ta, för det står vid träden mot lava ta ett trusprång mellan stenar och berg. Och vad var mellan den här lilla pölen? Jo, stenar och berg. Ja, stenar. Ja, just det. Har någon i alla fall ingenting med sig? Nej. Ja. Här ligger en massa båtar. Vadå båtar i lava? Åh jävlar, vad snabbt det går. Kör inte över mig. Har du båtkort? Va? Jag har båtkort. Kan du åka båt? Jag hoppar in i en båt. Stanna här. Holy shit, vad snabbt det gick. Varför har vi inte sett den här staden? Oh my god. Efter det alla de här veckorna. Tjena. Vänta, är detta experimentet? Jag vet inte. Okej, vi väntar in alla. Vi var sist. Nej, jag lämnade Lane. Jaha, vänta. Han lyssnade inte ut. Han lyssnade inte ut. 50:e gången. Åh, där är Lane. Ja, där. Okej. Ja, men jag gav honom en utmaning. Men varför ska gluten? Vad ska han? Jag tror att han skulle hämta Lane. Oh my god. Världens mest förvirrade man. Nej. Lane kom nyss. Okej. Så omtänksam att han blir dum. Förklara nu för alla vad deras experiment som ni skulle göra var. Och vad är det här? Vad händer? Vi vet mindre vad du gör. Ja, alltså vi har ju bara knallat runt i Nether helt spårlöst. Har inte haft någon aning. Och så hittade vi bara den där kistan där ute och då var vi lite fega och hoppade ut. Och så, men så gjorde vi det. Ja. Och då kom vi hit. 100 block. Men vänta, vad fanns det i kistan? Vi snubblade ju ner. Ja. Så ni hittade ingenting i kistan, för ni hade inte... Kolla lite ny kistan. Jag tänkte inte ens på att det fanns en kista. Nej, jag tänkte inte heller på det. Jag var så förvirrad. Men vadå, så ni gick där, skulle ta kistan, snubbla och trilla ner på det enda stället där man kunde överleva i lavan. Eller puttade inte du mig, Kanto? Ja, jo, jag puttade ju sprayen och så försökte jag hoppa efter honom. Vilken tur ni hade ändå. Ja, det är jävla tur. Visst, bråkar ni fortfarande? Jag vågade inte hoppa och Sprain vågade inte heller, så jag var tvungen att ge en kamratboost liksom. Ja, putta ner kompisen i lavan, det är en riktig kamratboost alltså. Jag vet inte om jag vill lita på den där gröna piluren. Nej, han är jättesnäll, jag lovar. Vi kan ha de här nya personerna. Hornet. Ja, vi kan ha nya personer. Känner inte du igen det här? Ska vi säga en grej som jag inte har sagt? Du har kommit fyra nya. Nej, vi väntar med det. Vad kommer nyhet? Har du? Bara jag vet inte riktigt vad som finns bakom. Kommer ni ihåg när vi följde efter? Vad pratar ni? Ska vi gå igenom den här portalen? Ska vi testa gå igenom? Nu kör vi! Let's go! Let's go! Vi gick ju alla samman. Wow! Vad fan är det? Det plingar grejer. Det plingar i mitt huvud väldigt mycket nu. Mina jänsen är fliganer. Väldigt trångt här faktiskt. Jävlar, vi får ta oss ut. Vad är vi? Fram med revolverna. Vad fan är vi någonstans? Det är väldigt kraftigt. Vi är i en grotta. Ser du inte det? Ja. Vad fan? Nej, det här litar inte jag på. Jag känner igen det. Det här litar inte jag på. Kaftan. Jag känner igen detta. Kaftan, detta var inte vad vi pratade om. Det är en mur där framme. Kaftan, detta var inte... Nej, detta var inte vad vi pratade om. Jag vill inte ha supporter. Vi är hemma. Vad är det här? Vadå, vi är hemma? Kom hit. Kom. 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 Okej, allihopa. Kom. Kom hit. Va? Vi följer efter kraften. De där är vilka du tror ut de här också. Hit. Nej, jag gillar inte detta. Vi är inte hemma. Va? Nej. Va, det ligger ju någonting på kläden där. Okej. Vad tar alla vägen? Okej, vi låter... Okej, vi låter... Vi väntar in alla. Nej, men alltså... Okej, vi har lite saker vi måste... Då håller vi oss. Vi har lite saker vi måste prata om här. Okej. Jag, Kraftan och Hult har lite saker vi måste berätta. Okej, men om ni står där nere och förklarar för alla så lyssnar alla. Alla tyst i klasken nu. Jag är klask! Ja. Okej. Okej, Hubbe var inte helt uppriktig med det han läste i boken.
Nej. Va? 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 Ljuga! Min son! Vad gör vi här? Pappa, jag har en bra anledning. Okay. Grejen är så här nu. Vi, som sagt, vi hittade den här boken. Och vi tänkte att jag vet det, finade till storyn lite för att den skulle låta för läskigt för er. Så ni ville hänga med. Och texten som jag sa var för att lätt kunna vet det, hitta andra experimentet har jag konstruerat en väg till andra dimensionen. Men det står faktiskt för att lätt kunna återvända till staden har jag konstruerat en väg i den andra dimensionen. Oh. Så och då återvänder vi till kraften. Vad har kraften att berätta för oss? Den här staden jag har pratat om hela tiden, som de flesta av er har bott i. Är det ingen som känner igen det här? Jag känner inte igen det. Kom. Vi kanske ska gå in i staden. Ja, exakt. Ännu mer förvirrad än vad jag var från första början. Men vadå? Oh, wow! Wow. Uppsprängd. Wow. Ja, exakt. Jag ser inget sprängt här inte. Wow. Kom. Kraften. Kom. Jag kan inte lura mig nu. Du sa att den här staden var uppsprängd. Ja, kom hit så ska ni se. Jag trodde att det bara var liksom en roman, inte en riktig pjäs var det. Wow, det var en pjäs. Oh my god. Oh. Varför byggde ni staden i ett stort hål? Det var jättekonstigt. Vad har hänt här? Är det... Någon måste väl komma ihåg det här? Spring, kan inte... Oh, vadå? ja. Va? Det här har vi böcker om, ja. Det här har vi... Det var det du berättade om. Jag trodde inte det var så här mycket. Aha. Vad är allt det här? Men kan du spränga dina böcker nu också? Oh, wow. Jag måste vi komma ihåg den. Kraftan. Ja. Är det här den staden du skrev en bok om som sprängdes? Exakt. Voila! Grisen! Allting är på riktigt. Guldgrisen! Guldgrisen! Vad finns det? Guldgrisen. Nice! Oj! Jag har inte riktigt tagit mig så jag skulle fokusera på den. Det är andra städer som har rätt schysst oss också. Men ja, man är här. Ja. Men Sprint, ja, kommer du inte ihåg det stället? Ja. Det är din... Det är härifrån som alla kom ifrån. Jag förstår. Hur kan någon det är ditt ställe, Sprint. Bo här. Vänta, är det borde Sprint här? Sprint här, säger du. Bor jag här? Du har sålt biff här inne. Det såg ju ut som att det var typ en bar. Du har sålt biff här inne. Om du... Om vi kommer här. Vad fan? Det finns skulle Sprint byggt en bar mitt i ett hål? Det finns en boxning... Olaglig boxningssäng. What? Wow! Vad är det här? Jäklar! Kolla, läs i den här boken! Läs! Ey, duell! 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 Det står era namn nu! Green of Marke! Kan jag ha varit här innan? Det står era namn! Va? What? Hur kan det stå ditt namn här? Så slaktade jag honom i matchen. What? Golki? Golki? Vänta, men vad? Vad är det här? Vem är TBD? Varför hur kan det stå era namn här? Men varför möter TBD TBD? Jag vet inte. Det kan vara medlemmar som inte blir upptäckta än. Ja. Det är fight! TBD. Vänta, så du menar att jag duell, ska fight? Duell! Fängelset fanns inte innan han pratade strunt, så vi byggde ett fängelse för honom. Yes. Det var bra. Men Marcus, ditt namn står ju med här. Du har bott här. Var det här ni kom ifrån innan ni kom till oss, eller när vi hittade er? Det står ju faktiskt Marre här. Ja, exakt. Så det är det du heter? Ja, jag vet inte, det är jättekonstigt. Så du heter Marre? Så jag heter egentligen inte ens Marcus. Mitt riktiga namn är Marre. Marcus. Ja. Kom, jag måste visa. Vi håller lite avstånd till dem. Tydligen. Marcus. Ser du de vita väggarna och sen lite gult där? Ja. Det var din restaurang. Badanka. Du sålde potatis där. Restaurang. Ja, vad? Kan vi ta oss dit? Jag tror inte det finns någon personal här nu som det. Jag säger inte. Annars har du lämnat ägg här. Lind, ta det lugnt. Jag räddar dig. Chips. Ska först. Ja, jag hoppar på Vänta, har chips med bort här? Chips har bort här, ja.
Oh. Är du säker? Jag är väldigt säker. Det förklarar äggen. Jag är säker. Det här är byggnaden ju. Men det här är ingen restaurang. Det är ju... Varför valde ni att bygga en dal? Vad är det här? Brydder. Oh. Ja men kolla här Lin, det har varit så här grillar och grejer här. Oh. Oh, det är massa brygder. Oh. Och det finns ju massa mat för fan. Oh. Oj, oj, oj. Här skrek någonting. Ultra beef vad jag har så här tiden. Ultra beef för något. Oh, tack, tack, tack. Oh. Jag tillbaka min andra biff. Det här är fan min biff alltså. Om det är jag som gjort detta, då är det här fan mitt alltså. Jag bajar alltså, för fan. Vad är detta? Vatten. Vänta, vad? Vad hittar du? Ja, det ser ju ut som alltid någon biff på ett väldigt dåligt ställe. Så var det en explosion. Vart är kraften någonstans? Någon sprängde. Jag kommer på boxen här. Kommer du inte ihåg det här stället? Nej. Där springer kant där borta. Detta är ditt hus, Chips. Där borta är mitt hus. Mitt hus? Har Chips ett hus här också? Finns det ägg här? Oj! Är det någon som redan bor här? Förlåt. Nej, jag tror inte det är Chips hus. Men Kraftan, har vi hus här då? Har jag ett hus här? Men Kraftan. Om vi har varit här, eller har alla av oss varit här, eller hur? Man, inte alla. Tror att man kan... Martin Brum har inte varit här. Jag har inte sett något spår av mig här. Har jag varit här? Så... du har inte varit... Det är så många nya ansikten här. Men vadå, du har så, varit där. Så om, några av oss, har bott här förut, hur hamnar vi i... Vilda västern, eller vad? Alltså, den kopplingen existerar liksom inte, eller vad? En bra fråga faktiskt. Jag vet bara att... Jag härifrån. Du är härifrån, ja. Vad jobbar hon med förut? Hon gillar att operera folk och fixa kläder. Men det gör ni. Det gör hon nu också. Jag tror det var en helt originell idé du jag hade. Jag med! Ja, men du är i alla fall sheriff, det är ju ändå originell. Du till och med... Du har varit polis förut. Kolla vad jag hittade. Hej, Marre! Originellt! Va? Jäklar! Marre! Ja? Ja, ni är nu. Kom! Hej. Hästar. Vad är det här? Kolla vad han heter. Ja, det har vi redan. Ja, men det var jag som redan hit. Jaha. Jag sätter det här. Det visste vad du heter. Kom. Jag måste visa mitt hus. Kom här. Åh, ditt hus, ja. Oj, jävlar. Vad har hänt här egentligen? Parkour! Parkour! Oj, ja, här har det blivit gammalt. Mm. Oj. Oj, jag kommer inte in här. Du är så här, Kraftan. Men gå in! Vad stöker du här, Robin? Nej. Det är gratis lappis. Åh, är det gratis lappis? Nej, det är gratis lappis här. Inte det ser bara freaking birthday of us. Hallå. Kraftan, hade du lappisgruva där nere, eller? Ja. Är det lappisgruva här? Det är ingen lappisgruva. Jag tänker ingen bibel. Nej, det är helt klart. Ja, det är humanskt alltså. Det är en sån där lappisgenerator, tror jag. Vänta, det här måste ju Marcus komma ihåg. Vad är detta? Jag fattar ingenting. Det här är ingen sens för mig. Ja, det här måste du väl ändå komma ihåg. Det är kollektivet. Och då är ett rötet ställe liksom i bakrutan av någon ställe. Ska han inte om ett arbete? Jäklar, vilket snyggt hus! Vänken, vad är det här för hus? Jag vet inte ifall jag hade sagt att det är ett snyggt hus. Vad kallar du det här för hus? Jag hittar en GPS. Ja, det här är inget hus. Alltså, det här ser ju mer ut som ett ställe där det har varit mängder av folk som inte har brytt sig om att plocka upp. Har vi någon som kan läsa högt? Jag hittar en bäcker här. Åh, Kia! Ja. Jag har hittat ett bevis på att du har varit här. Titta skylten. Men vad? Kia var här. Vad? What? Nej, det är någon som catfishar mig. Det är en GPS här. Oj, fick jag. Jag hittade också en GPS. Ja. Nej, GPS. What? Hittar du en GPS? Ja, kom och köp nybakat. Köp kläder. Grillad biff, en dia för 32. Det tar jag alltså. Vad? Diamanter? Vad fel håll? Har vi diamanter? Vänta, av gold key. Det ligger en ledtråd. Detta är gold keys hus. Din lokala GPS. Köp, vad står det? Köp kläder. Vänta. Vi har massa information om staden här ju. Vad? Den är underskriven av gold key. Ja, men då står det. Var tysta. Det är massor med hagelgevär här. Kan någon sova? Sida 2,
Sjukhuset blir sprängt. Sida 4. En bank konstrueras i staden. Sida 6. Det blir fler biffar i staden. Sida 8. Tryck uppehåll. Fler biffar? Om vi kollar på Kanto, hur ser han ut? Ser inte han lite biffig ut? Han ser slämmig ut. Ja, men biffar! Om vi tänker lite på hans muskler. Hände det så lite den här start att de var tvungen att skriva en nyhetsbok om att biffar lagades i restaurangen? Nej, inte biffar. Han, nej. Kanto han blir biff. Va? Jag kan inte göra så här, Jocke. Är det mat här? Vänta. Sida 2, ny borgmästare vald. Sida 4, borgmästaren hjälper nystarta business. Sida 6, klockor installeras runt om i staden. Vänta, kan du så vilken borgmästaren hette? Kan inte ihåg. Efter ett flertal anklagelser om korruption har Marcus blivit avsatt som borgmästare. Va? Ja, en borgmästare! En korrupt borgmästare. Va? Ja. Du hade aldrig kunnat vara borgmästare. Den egenskapen fördes över till nästa liv också, verkar det som. Vad? Rochehemsegern har nu tagit över makten i staden. Vad fan är det? Vad sa du att han hette, sa du? Vroche. Är det någon ifrån gamla staden? Just det, jag har inte sett. Jag toppmaterial för att hjälpa. Aldrig hört talas om en Vroche. Jag vet att när jag kom till staden första gången så vet jag att det var en borgmästare som försvann från staden innan jag kom hit. Vänta lite! Jag hittade något. Rosa hund. Just det! Det är alltid rosa någon... Rosa banner. Allt folk är bak där och håller på. Det är alltid någon jag glömmer bort hela tiden. Det känns som... Oh, nybakta. Partner, jag tror inte att de är så nybakta längre. Men... Nej, det kommer att likt det vi gjorde i Vita Sockorna. Vänta lite! Jag har ju aldrig varit här. Det ser ju ut och har varit världens... grej, men jag vet inte. Det är Emily som saknas. Men det är för någonting. En docka. Emily har bott i den här staden också. Vad är hon någonstans? Vem är Emily? Hon har också bott i den här staden, men hon verkar inte vara med i så... Så vänta, det var en ifrån gamla staden som inte hängde med till den nya staden. Det verkar som det. Vem då? Alltså jag har fortfarande helt ont i huvudet av att jag kan inte koppla ihop detta. Liksom. Det är så overkligt. Bara. Det står grejer som att det här är liksom, det värsta så här alternativa universumet typ, där jag har funnits. Liksom. Det du ska egentligen veta det.